Tja grabbar. Jag köpte Tosi Vibe. Eller Tosi Vibe, jag kan inte prata. Köpte HTC Vibe. Och jag köpte Space Pirate Trainer. För det var så jävla coolt. Se lite av bakgrunden där. Arcade Shooter VR-plattform. Som Space Invaders, fast VR. Ganska tufft. Tänkte lira lite. Får se, jag har inte synkat grejerna nu. Så vi får se hur det blir med om golvet är där golvet ska vara. Och kanske springer in i möblerna här bakom. Kan alltid vara kul att se kanske. In bara att sabba sin 2-tums plasma TV. All right. Men jag ger mig in där. Så får vi se när jag någonsin publicerar det här. Så, see you guys. Vi ser. Oops, håller på att trampa på grejerna. Mina pickor. Min yta. Jag ska bara känna mig lite här. Ja, ni ser inte väggen här, men här finns det möbler. Här är min TV typ. Ja, och nu är den bra. Och här har jag min soffa som jag alltid springer in i, för den är utanför. Så här kan jag lägga pistolerna på soffan, då är de i luften liksom. Ja, okej. Okay. Där är mina high scores. Jag ska försöka så att jag inte flåsar häcken nu med här i micken. Jag ska sätta på säkerhetsantagen också, man vet aldrig. Det syns inte. Ja, ni ser ju på. Så. Och så, och här uppe någonstans ska jag ha en lampa, va? Japp, här är den. Så börjar jag vifta och skjuta högt, vilket är lätt att glömma bort, så kommer jag slå sönder den, för det redan har gjort en gång. Så, okej. Okay. Beta-version. Astuff fortfarande. Man kan se sig omkring. Ser inte lika bra ut på riktigt som det gör i grafiken som ni ser. Men det är bra nog ändå tycker jag. Framförallt tycker jag att det här är coolt. Man kan välja vapen. Olika typer av vapen. Jag kan ha två olika vapen. Man har också... Man tar bakom ryggen så kan man få fram... Och det här är egentligen samma vapen. Är jag så blir det här någon typ av lasersvärd. Typ. Händer ingenting så här, men... man kan deflekta skott med de här. Och jag antar att man kan slå robotar. Det kommer alltså flyga omkring små sveriska robotar här som jag ska skjuta ner. Och man kan skicka iväg och fånga in dem med de här. Jag tycker det är skitsvårt, jag brukar inte använda de här i de här läget. Jag brukar köra dem i sköldläge. Det här är sköld, man kan se igenom sköldarna, men det är suddigt. Och man kan deflekta hur många skott som helst. Vad jag brukar göra när det är mycket som skjuter, då sätter man sig så här. Så jag brukar se till att jag har dem i det läget. Plockar jag fram pickorna igen. Och så. Kommer köra på default plasma lasern först. Får ni se. Men då kör vi. Kommer köra klassiskt. Och då börjar vi. Ser man på radarn där, kommer första roboten här. Men I nailed the fucker. Så långsamt vapen, måste ha framförhållning. Skjuter ganska hårt dock. Så det är bra. Lär man sig sikta ordentligt så... Skjuter de lite, får jag akta mig. Det här skottet behöver inte deflekta. Oops, nära där. Tog jag någon bonus som gör att jag har autofire och en annan typ av vapen. Funkar om man siktar bra. Missar man, då är den körd. Aj, aj, jag springer in. Oh, die assholes. Och sagt, det gäller att sikta. Lite bullet time, min tå. Okej,
För ni ser inte i videon, men jag får alltså upp en bur runt omkring mig när jag håller på att gå ut mot kanterna. Så gör att jag i alla fall hinner. Hinner tänka på att jag håller på att springa in i grejer i lägenheten. Kan byta vapen. Nu kör vi de här killarna. Jaha, nej, det var ett dåligt val. Ska vi se. Det här brukar aldrig funka för mig. Okej, det gick ju. Woho! Oh, jävlar. Skälldags. Okej. Kör de här. Skälldags igen. Jag var på håret. Man hör ju när de skjuter, så det gäller att vara alert på skott och sidesteppa. Det är som i alla FPS, men man gör det på riktigt. Man är inte alltid med och inte korsa strålarna. Upps, skjuten i huvudet. Man har tre träffar på sig. Upps. Överhettade jag mina pickor, för därför fick jag vänta lite. Man har nivån här, man ser. Fick en automatisk sköld. Ja, vi kör lite. Kommer de bomba sönder allting, mina polare. Okej, ta mitt favoritvapen då, granaterna. De funkar ju så. Trycker en gång när de skjuter iväg dem. Trycker en gång till för att detonera dem. Oh, här kom Mr. Bad. Oops. Själv. Den här killen ska man akta sig för. Ja. Okej. It's a Quake med granatkastare, eller med rocket launcher. Jävlar, nu skjuter jag fort. Oh. Det är väl någon där borta, ja det gör han. Oj, här kommer han. Träffad, crap. Åh, oh, crap, död. Gick ju fort där. Men det är Space Pirate Trainer. GV, haha. 37 500. Där, 7. High score 51. Ja. Säger man. Fick ni, var det något vapen ni inte fick se? Ja, ni fick inte se, just det, hagel i världen. Eller det som ett hagel. Kan vi köra med det en gång. Ganska snabbt.
strider, gör inte så mycket skada, bra i närstrid. Man kan ändå toucha. Grejen är att när robotarna blir skjutna, om de håller på att ladda upp för att skjuta och du träffar dem. Sån där. Se, nu har de inte skjuta för att jag sköt på dem innan. Okej, vapen säkert. Där har jag inte skjuta dem innan de sköt. Oops. Man kan skjuta snabbare än vad jag gör tydligen. Det är alltid bra att veta. Ja, oh, funkar ju faktiskt helt okej. Oj, fick jag de här autofire-killarna. Gå på timer. Det är bara att räka på. Skjut hur mycket som helst. In i slut. Tillbaka till hagel. Nej. Ah, okej. Det var det. Är det något jag glömt här? Kör granater. Jag älskar granater. Aha! Vad fan vänta? De lyssnar väldigt mycket i det stället. Nej, den tog mig. Tjum, tjum, tjum. Jag älskar granaterna. Jag fick någon. Målsökande grejer. Jag är inte så jävla mycket skada tydligen. Okej, jag visste en del skada. Upps. Ja, där är jag lite fritt. Ja. Oh, som sagt, va, man hör inte fan allt. Hur ska man... Den där sög ju. Så här kvällös vapen. Såja! Någon skjuter någonstans. Hjälp! Oj! Crap, svabb! Jävlar!
Där dog jag, visst. Trippelskott, ouch. Ja, oh, ett high score, 65 pop. Tjung, tjung. Snyggt. Okej, okay. Jag ska spela en gång med den här modet. Så ni får se, det är jävligt odd mode. Det laser svärd över hela. Här, kom till pappa. Crap. Just det. Så kan man ta tag i en och så kan man typ... Just det, svårare är med. Jag kan slänga dem i backen så här. Ska man inte vifta för mycket när man gör det. Wow. Ganska skumt vapen. Killet när man tar den bakom ryggen så här, det är att den defaultar. Ups, ups, ups. Vad fan händer? Använda det här vapnet, det kan bli så ascoolt när man är bra på det. Oh, fast de skjuter av det. Fan, den här börjar ju bli bra på det. Get over here! Såja! Missa! Gick vi Star Wars, woho! Oh, fuck. Så den funkar fortfarande som en sköld. Det funkar dåligt dock. Oh. Oops. Get over here. Nej. Nej, nu byter vi. Oj då. Not. Bästa vapnet. Säger man Terrence best damage. Jävlar.
Just det, självmord. Shield! Oops. Ah, kolla! Jag ska inte lika mycket på skölden. Men slarvigt. Jävligt dåligt läge på den.
jag kände det. Försökte ta fram skölden, men jag missade. Måste dra den ända bak så att man får skölden. Jag var bara så här. Haha. 2000. High score. Yes, ny handskar igen. Okej. Det får vara allt för idag då, grabbar. Hoppas ni tyckte det var kul. Jag kommer nog lägga upp den här. Vi får se. Jag tittar på den. Hör hur det låter. Jag flåsar som en tönt i det här spelet. Men lugnt. See you guys.